Good evening, everyone. It's Daryl Sittler here, former captain of the Maple Leafs and a teammate and friend of Boria. I just want to say thank you very much for all your support, all the corporations, the individuals who are there tonight for this ALS Foundation Gala Dinner. And it's important to know that throughout the year, the foundation will need your support. The money's going to a good cause and making a difference in people's lives who have ALS, but also for those researching to find a cure for the disease. Boria was a close friend of mine. If you look behind me in my office, Boria's patch is there. It's very prominent here in Canada, and I'm sure it's prominent there in Sweden. We've raised a lot of money for ALS because of Boria, and we lost a great person, a great man, and a close friend, and his death won't go unnoticed and making a difference in other people's lives for ALS. So thank you again for your support. Continue it. All the best to Boria Salming Foundation, his family, and his friends. Take care. God bless you. Mina damer och herrar, kvällens värdpar, Karin Karlström och Rickard Josefsson. Hej och välkomna. Vi ska börja med och du känner inte väldigt överklädd. Nej, men vad menar du? Jag är ju på med en hoodie. Ja, jag ser. Men det är ju Börje Salming hoodie, och bara så ni vet, den här kan man köpa i vår webbshop där det mesta av pengarna går till vår stiftelse. Ja, okej. Okay. Så jag gör, en poäng. Jag gör reklam hela kvällen. Ja, okej. Okay. Ja. Karin Karlström heter jag, jobbar med stiftelsen, är generalsekreterare. Och ikväll kommer jag ha hjälp av Rickard Josefsson som är ordförande i stiftelsen. Och innan vi, jag vet att du vill prata lite hockey, men innan vi kommer till det så vill jag rikta ett stort tack till Stureplansgruppen som möjliggör att vi kan vara här ikväll. Och även till Breitling, som också möjliggör att vi kan ha den här galan. Så de är vår galapartner. Stort tack för det. Rickard, det är lite hockey, du är lite djurgårdare. Hur mår du nu? Jag kom på en grej här som jag tycker mår ganska bra. För att vi finns ju ett bord här med Inge Hammarström och Stig Salming. Och de är väl på andra sidan just nu i finalserien i Hockeyallsvenskan. Men jag sa till Stigge så här: jag vill gratulera dig till SHL-platsen. Och då tror jag att jag har jinxat Brynäs liksom. Så att jag har inte gett upp. Ska du, vill du ge någon spaning så där från, om vi går till stiftelseåret förra året? Ja, förra året var vi vårt första år. Vi har ju samlat in en bra bit över 20 miljoner kronor. Men där jag tycker förra året var sån där moment, det var när vi i styrelsen på förslag från det vetenskapliga rådet faktiskt delade ut 6,3 miljoner kronor till fem olika projekt i kampen mot ALS. För då kändes det liksom som att det blev på riktigt, att nu har vi samlat in pengar, men nu har vi börjat ge pengar tillbaka till Börjes önskan att stoppa skiten ALS. Så det var liksom så här, man blev lite upprymd av den grejen att dela ut pengarna. Men jag är ju ekonom, så jag tänker ju siffror. Mm. Vad var ditt största ögonblick förra året då? Ja, men jag tänker känslor då, tror jag. Och då tyckte jag det var häftigt när vi gjorde den här checköverlämningen. När Stig lämnade över så här handgripligen till Anneli i Göteborg där på JVM. Det var väldigt, väldigt pampigt tycker jag. Och känslosamt faktiskt. Mm. Jag hoppas ni får en fantastisk kväll. Tack. Tack. Hur har mitt år varit? Ja, det har varit svårt. Om jag ska använda ord svårt. Det har gjort fruktansvärt ont. Det har varit saknaden är ibland helt olidlig. Men jag känner ju också en skillnad bara hur jag mådde för 3 månader sedan och sen tillbaka 3 månader. Så förstår jag ju det här, man säger det här svåra sorgarbetet. Börje kommer alltid vara saknad. Men
Det blir bättre. Det blir bättre och bättre hela tiden. Ja, alltså starkare måste man ju bli för att man måste klara allting själv. Och när allting värker och gör ont och man tycker saker och ting är jobbigt man gör dem ändå, så märker man ju att man kommer ut på andra sidan och man får saker gjorda. Och det gör ju att man blir ju starkare. Man är tvungen att bli starkare. Men jag känner också att jag är skyldig Börje att skapa mig något liv som... ett liv. Han skulle inte vilja att jag mådde så här jämt. Jag är superimponerad av stiftelsens arbete. Jag har ju varit med på några styrelsemöten. Sen har jag ju inte varit delaktig hela tiden beroende på hur jag mår och så. Men jag har hela tiden fått information löpande om vad som händer. Och allt ifrån kontakten med nya insjuknande i ALS som både har ställt frågor men som vi också har besökt. För att de ska liksom få stöd i sin... Ja, men när de precis har fått den här diagnosen och känner att de inte är ensamma. Och sen alla individer runt omkring, från de som har arrangerat olika typer av idrottsevenemang. Det har varit paddel och det har varit bandy och det har varit hockey och det har varit allt möjligt, för att man har tagit egna initiativ och vill samla in pengar till stiftelsen. Jag tror Börje hade tyckt att han hade varit jätteglad om han hade sett hur stiftelsen ser ut idag. Hur den har vuxit framförallt. Vad vi har lyckats åstadkomma på så kort tid. Och hur professionellt vi arbetar. Och alla, framförallt så tror jag han skulle... Eller tror, jag vet. Att han skulle vara så glad och tacksam för alla människor som har ställt upp det här året. Och det är ju hela svenska folket bland annat. Och Kanada och NHL och massa gamla lagkamrater. Det finns ju ingen, alltså från det lilla till det stora. Det har ju varit en helt otrolig gemensam slagkraft från allt och alla. Han hade varit så stolt över det.